Ett Be My Baby är där på innerspår. Galopp 3, han är den girl. Här kommer femmanas Rose, 8 Dana Eken, bit ut i banan. Fjärde, 2 Eklis Rock. 8 Dana Ek. Må hända på väg mot ledningen invändigt. Ett Be My Baby, ett Be My Baby. 8 Dana Ek utvändigt. Lucka till 2 Eklis Rock, femmanas Rose. Vi kommer upp till 500 meters passeringen. Kilometertiden den är 07,3. Sent om sidor är hon nyledare. 8 Dana Ek i ryggen. 1 Be My Baby längre ner som tredje. 2 Eklis Rock. På dennes utsida 5 Önas Rose. 6 Chanel Trio med där i andra spår. Med på innen 9 Ballerina Indica. 1200 meter till mål, alldeles strax 1 kilometer avverkad. Vi har 8 Dana Ek i ledningen, kilometertiden 11,7. Längre ner i fältet som 3 i andra spår. Där har vi 4 Beauvoir, följs av 11 Memore Bros. Längre ner 10 Lady Silver. 5:e på innen 14 Crazy Life i ryggen. 12 Capiroska Font. Med i klungan. Även 13 Heartbeat Julie. Ut på långsidan 8 Dana Ek har ledningen. 6 Chanel Trio i tredje med i ryggen. 11 Memore Bros. En bit ner i tredje även 10 Lady Silver. Ett väl samlat fält med 600 meter till mål. 8 Dana Ek i ryggen. 1 Bima i Baby. 5 Önas Rose är där i andra spår. 6 Chanel Trio. 11 Memore Bros. Åter finner vi längre ut i banan. Drygt 300 meter till mål. 8 Dana Ek, Önas Rose, Chanel Trio, Memore Bros är en bit ut i banan. Invändigt 8 Dana Ek. 8 Dana Ek, Chanel Trio. Längre ut kommer 11 Memore Bros. 11 Memore Bros med den bästa farten är den sista biten in mot mål. Tillsammans med Örjan Kihlström. 11 Memore Bros.